Jag kom på en grej, hörni. Om vi kuttar den här inspelningen i två delar, då måste vi komma överens om när vi ska kutta den, liksom. Mm. Nu ska jag komma in. Jag kan bara spamma chatten här, så att det här kommer... Nu är det antagligen er skärm, som ni som kollar här på min film med katter eller något liknande, för jag ska bara få bort en grej ur Mr. Chatten. Som... Men... Så. Ja. Nej, inte alls. Håll på när det är dags för ett litet avsnitt. Va? Alltså, vi ska spela in i 40 minuter. Vad håller jag på? Jag vill säga hej då. Jag har suttit och huggit typ två träd med pickaxe. Vänta, vad sa du, Alfred? När vi säger hej då. Mm. Ja. Vi har inte sagt hej då i... Alltså, nu är det del 3 här. Ja. Och det typ, tänker inte vi på, men... Nej, hej. Ja. Vi har inte sagt hej till den här delen, men ja, vi säger det nu. Vad fasken? Fundersam. Okej, men då väljer jag Rubis, så kan han svara Sapphire. Kan du bara repetera lite snabbt hur det gick till, för jag typ sov då. Om jag hittar 12 stycken Rubis och nej, men om jag hittar 12 stycken Sapphire och du har Sapphire, då ska jag ge 6 stycken Sapphires. Men om jag hittar 60 Sapphires, då får vi behålla dem. Nej, då skulle du ju hälften till mig. Men om jag hittar 60... om du hittar en egen färg, då får du behålla allt. Det är ju jättedumt system. Då får ju... Om tänk om jag hittar typ bästa ädelstenen, typ hur mycket som helst av. Då är jag ju överlägsen. Hampus, man kan inte göra ett skit med ädelstenen. Va? Man kan inte göra ett skit med dem. Ädelstenen är ungefär som metall. De används bara till verktyg. Varför har man sånt då? Ja. För att göra lite roligare. Annars delar vi bara på allting. Men systemet blir mycket roligare om man kör så att... Det är en slime här. Ja, visst. Men det kan vi ta när jag väl börjar hitta lite metaller. Ja, men du kommer hitta. Det är ganska common att hitta sånt. Ja, det blir nog bra. Ett tips är att leta under marken. Mm, yeah, you're in. Nö. Är du säker på det, Alfred? Jag känner att det var lite konstigt. Typ. Det är typ sådär låten, typ In Search of Diamonds, ni vet. Mm. Maybe I should look underground. I started digging holes, digging through dirt and I fell through. Blood in some water. Watch out. Sarap är inte död av hunger. Nej, alltså jag har jävligt låg hälsa, men man dör inte. Jag är säker på det nu, om jag dör då är jag riktigt faktiskt. Helt 100, men däremot kommer du dö om du får en enda liten fall damage och, eller om någon slår på dig eller någonting. Hampus, jag har 3 HP kvar och jag har ingen hunger alls kvar. Och du är ner i en grotta. Ja. I also live dangerous. Men ska vi dela på det vita nu eller ska vi hålla det? Ja, men om en har typ överlägset mycket järn, då kan han väl dela med sig lite i alla fall. Okej. Nej. En viss del, inte allt. Inte hälften, men liksom... Alfred, typ. Alfred, du behöver inte dela med dig, men alltså när du väl står där utan någonting och vi har typ allting, då får du skylla dig själv. Hampus, om jag hittar väldigt, väldigt överdrivet mycket, då får du lite. Men lite mer än 2 stycken. Det var med mitt hjärta verkligen. Jag vet, tack. Det känns som att det här är broders kärlek liksom. Fast det är inte bra, men nu är det lätt som det. Kul att. Ja. Jag vet om folk har fattat att vi är kusiner. Har de det? Jag är inte insatt det. Jag tror alltså de flesta har nog inte sett första gången vi spelar med varandra, så nej. Vad fasken är vägen upp? Jag hittar inte vägen upp. Jag ska bara kan vi bara säga det till dem lite fort. Ja, om ni inte riktigt förstår det så är vi kusiner då. Inte han grisen då, men resten av oss. Jag fick inte vara med. Han är som vi tittade på dåligt bara. Ja. Badum. Jag fick inte vara med. Badum. Badum, badum. Umpa lumpa. Vill ni se min husgrund eller så får ni se hur stort mitt hus kommer vara. Helt coolt. Vet du vad? Nej! alltså seriöst, den är verkligen cool. Det ser ut som en... Tänk er Empire State Building, men, och så har någon trampat på. Jag känner faktiskt att jag kommer, jag är snäll idag. Jag kommer, vänta, jag hörde inte riktigt vad du sa där, men jag kommer. Jag kommer, men jag är nästan död. Filip, den låten är snuskig. Jag vet. Varför det? Därför jag vill. Jaha. Då så. Det duger som sval. Nej, fan. Jag är på väg för att återta min makt över rikedomens kingdom. Eller att kolla på mitt hus. Ja, det också. Men, ja. Men, ja.
Men jag skulle uppskatta om ni rev era sängar. Aldrig i livet. Det var ingen mat, så nu lever jag riskfullt här. Kan inte bara alla sova nu när vi ändå är uppe, typ? Mm, jag kommer. Och när jag kommer i säng bara. Jag är bara 200 meter bort, men jag är på väg för att återta min revenge. Det här var en ko, jag tänker slöja den. 200 meter, du kan lita på mig, du kan lita på mig. Jag går åt rätt håll, du kan lita alltså, på mig. Alltså, Alfred, det känns lite farligt att bo så här nära ett hål. Nej. Okej. Okay. Alltså, om jag går i sömnen, då vaknar jag. Alla gifta män bor ju nära hål, if you know what I mean. Jag sover nu om någon, ni andra vill sova kanske. Det där var lite opassande, sorry. Tror att du inte hörde rampen så hade du typ bara, men Filip då! Ja. Nu ska jag aldrig sova. Ja, men vad är detta? Ska det här vara ett hus? Nej, så. Jag är en pockel. Jag är en pockel. Alltså, ja. Ja, nu kommer nu följer alla med. Ja, ni kan nog se mitt hus under på kartan, men ni kan komma och titta i alla fall. Jag drack bara en flaska av Doom. Flaskan av Doom. Kolla här. Vad tycks. Det är jätte... Fint ju. Jättefint, ja. Och sen, det är nog bra, tror jag. Och sen om jag behöver mer plats, då bara bygger jag ut. Liksom. Fast du glömde ju det här med. Va? Va? Du behöver sånt här. Och såna här. Vad säger du? Kolla vad han gör. Såna. Gräs. Är det inte bättre om du bygger det här? Då har du mer plats för expanding. Vadå, vad menar du? Jo, det var inget. Men vad menar Alfred? Jag fattar inte. Du behöver de här. Behöver jag lille pads? Men hallå? Ja, jag skulle vilja bo på ett annat ställe. Jag fattar inte vad ni menar. Alls. Jag sa precis att jag ville bo på ett annat ställe bara. Så att, ja, det. Men vad snackar ni? Lille pads? Jag fattar inte vad du menar. Nu kommer jag att drunkna. Va? Jag hänger inte heller med här, vad hände? Men vad snackar du om liljepäls för? Jag fattar inte. Nej, jag kastade svamp på dig. Vad hände? Är det något seriöst jag behöver? Eller för det lät så. Nej, det är det inte. Alltså, herregud, vad hände med oss? Pojkar? Jag ska äta äpple. Ja. Pojkar? Ja. Jag sa att jag bor... 1000 meter hitåt! Nej, men jag bor typ 300. Det går inte för långt ifrån varandra. Nej, men typ 300 meter bara. Ja. Åtminstone gångavstånd. Ja, det går att gå på någon minut. Jag tycker ändå att man borde ändå kunna se huset. Ja, det gör du om du har på extrem. Men om man har på extrem, crasha min dator. Nej, men du, tar det lugnt. Vi kommer fixa teleporters och rails och sånt. Det kommer vara. Du, jag kommer vara det första. Jag kommer fixa rails så att vi kan stay in touch, liksom. Gör. Fast inte än, för jag måste ner mina mer. Det är bra, jag kan bidra med mina... Dina fyra stycken iron bars. Det är bra. Dina bars och dina katter. Jag borde fixa lite glas till mitt hus faktiskt. Ja, vad är det här? Här ser ut som ett mountain. Du kan lita på mig. Du kan lita på mig. Nu var det copyright. Tänk om du känner av det. Alltså verkligen känner av det. Då bara spärras din video. Man bara, va? Det var kul. Ja. Det är nästan så jag vill bo ett jättehögt pinne. Jag tänkte säga på tornen, sen kom jag bara att jag hade bort det i tornen. Då vill jag inte bo igen, för det var tråkigt att bo i tornen. Du menar ett sånt typ som jag gjorde förut? Ja. Nej, men jag funderar på att bo i... jäklar mycket skit jag har. På att bo i... under vattengrej kanske, men... Jag räcker inte på under mitt hus med kot där, va? Kan du ha en hiss? Jag får inte plats där. Det är typ två block djupt. Men det är bara gräva ju. Gräva. Jag kan bo i en vulkan. Ja. Är det bara jag som tycker det är lite fult? Är det bara jag som tycker det är lite fult? Att vulkangången, alltså lavagången där lavan går, är bara ett block. Borde vara lite djupare liksom. Det kommer från... Nej, alltså inte djupare, bredare. Alltså det är ett block brett alltså. Ja, det också. Men att där borde liksom... Fast den är ena ner till bedrock. Nej, så. Den är inte. Jo, det är nej. Jag har kollat. Den är inte det.
Ja? Jag kan bevisa det, jag är precis på toppen av en vulkan, kolla här. Är du? Ja, kolla ja, du tittar där. Jag har rätt, aj. Jag bränner mig. Det var därför jag fick inte hålla på Brom för smartphone, för han ville hålla av en kar. Ja, men jag vill inte, det här är min vulkan, jag vill inte ha den kvar. Filip, hade jag rätt eller hade du rätt? Vad fan? Precis. Men nej. Det har vem aldrig hade varit så förut. Nu? Ja, men nu det kanske har patchats, vet du. Har du fuskat? Hampus, har du gått lite förväg, typ? Ja, men jag lägger av nu. Hampus har fuskat. Jag erkänner förlorad. Ja, Hampus äger har fuskat. Nu. En fuskare. Det var han. Nu får du ha dumstrut på dig. Vad fan? Va? Vad säger du? Ja. Du? Alltså, du sa det som att du har haft det förut, liksom. Nu får du ha den här. Jag funderar på att spränga med nukes. Ja. Nej. Nej. Avsnitt 3 börjar med nukes. Nej. Vägen jag har ju varit med om... det här är alltid det jag tycker är jobbigt. Att hitta ett ställe att bo på. Hampus har varit med om lite för mycket TNT. Sist man lekte med nukes, då hände lite tokiga grejer, kan man ju säga. Ja, din 100x100 TNT, det fanns inte vad du gjorde. Nej, fast det var inte det. Men det, den kan jag också kolla på om du vill, när det, så får jag views när jag skämtar. Det är då man desperat om man vill visa den, liksom. Den är så roligt att du spränger den aldrig ens, för den liksom bara kraschar. Jag vet, jag börjar spränga den. Alltså, jag tror jag har i beskrivningen typ, jag spränger en TNT-kub eller någonting. Och sen bara, jag försöker spränga den. Ja, precis. Jag försöker. Alltså, vad fasken... Jag är typ 500 meter bort bara för jag inte... Oh, här känner jag mig hemma. Jag försökte close enough. Man har en hel vägg för bara furnaces, som är smart. Du kommer aldrig behöva vanliga furnaces sen. Då gör vi inte det. Va? Men jag ska ju smälta sand. Okej, men ett tips bara. När du smälter dina ores, så smält inte dina ores. Jag vet. Inte alla. Man ska bara smälta först då, så man kan fixa... Ja. Här fixa vill jag bo. Jag känner mig hemma här. Det här är beauty. Var är du? 600 meter bort. Ja, men här är ju... Nej, men här ska jag bo. Här ska jag bo. Här ska jag, här ska jag bo. Så att nu ska jag... Åh, det får... Kan vi inte springa i en timme och 20 minuter så att vi slipper pausa igen? Så det löps i tre delar. Eller kan jag det förresten? För jag men standard rail, finns alla de här railserna i Minecraft? Alltså, riktig Minecraft? Ja, nej. Nej, det gör de inte. Det är bara de som fanns i vanliga Minecraft finns ju här, men sen finns det ju jättemånga andra. Ja. Men för liksom standard rail har jag aldrig varit med om. Och stone railbed. Vänta, så det är railbeds. Ja, sök på track istället. Jo, jag vet. Track. Ja, men det finns ingenting som heter standard. Men gå in på track på hur man craftar den bara. Ja, de är... Oj, shit, nu kan jag fuska till med det. Sorry. Det jag slängde bort. Ni på videon så att jag slängde bort det. Men ja, det är ju andra... De använder ju andra recept här för att det kan passa in i... grejen, fast det är de gör samma saker. Så jobbigt att nej, göra en rail. Nej, inte alls jobbigt, det är ganska jobbigt. Men, men gå in liksom in depth på hur man gör typ till exempel träet emellan ja, railsen. Det blir också mycket roligare, det blir mer liksom... Först måste man göra en olja till, som man gör utav kol för att göra själva pinnen. Sen måste man ta massa sådana pinnar för att göra själva bädden då. Sen tar man bädden plus de här eller welcome to sidan. Det ska inte vara så lätt. Nej. Ja, jag vet inte om du har märkt det, men Tekit är ganska mycket crafting. Ja. Okej, men nu så jag måste vilja mina. Men kan vi spela in i 3 avsnitt? Tror ni, eller funkar det fel? Nu fattar jag ingenting. För att göra en sån där pinne som är på sidan av railen. Ja, jag kan. Så det. Va? Jag skulle gärna pinne vid sidan av railen. Tryck på railen bara. Ja, standard rail. Ja, du får trycka på rail. Du får trycka på sidan. Ej. Diamanter. Ja. Diamanter. Diamanter. Nu fattar jag. Diamanter. Jag har inte skott ner en gruva. Nej, jag typ, halva avsnittet var jag letat efter mat, eller jag letat efter ett hus, eller jag varit ner och huggit kol. Nej, jag har haft noll mat, men jag har inte dött ett enda liv än. Nej.
Så jag tror inte mat är så nödvändigt egentligen. Säkert att du inte har på peaceful. Nej, jag är säker. Det finns ju mobs. Och de... Fans. Åh, fasken. Fan! Nej, ska jag Nej. Filip, tänk på tittarna. Okej. Hej, tittare. Det är så jävla varmt här. Jag öppnar typ fönstret 30 sekunder, sen så stänger det. Varför det blir så jävla kallt? Skaffa en fläkt. Jag vet. Som inte låter i micken. Ja. Sabba. Ja. Nej, inte så. Jag vet inte om ni hörde, men en bil låter precis förbi. Nej. Man hör det faktiskt. Mm. Det är jätteväl här, man. Jag bor ju typ 2 meter från en väg. Så. Nej, inte 2 meter, men typ 10 meter. Det är ju så när man bor mitt inne i stan. Ja. Precis. Oh, här är ett hål som innehöll ingenting. Jag finner vad man... Jag hittade ett järn om vi ska använda det där systemet som ni sa på järn. Okej, okay, det kommer behöva ganska mycket järn och så, men det ska nog gå när vi har ett kurs. Jag började göra min grotta nu i alla fall, så... Ja, jag tänkte på en där hålet och bara hugga ut det som fanns i det. Vi borde göra lite grejer tillsammans här också, för det känns lite tråkigt att bara göra det här så. Jag borde få följa med på era äventyr faktiskt. Ja, du menar så. Ja, mina äventyr just nu består av att täppa igen ett hål. Vill du hänga på? Ja, du kan ju följa med och leta kastet sen. Ja, men det låter kul. Om ni inte har förstått det så har Alfred en obsession med hundar. Hundar? Ja, jag hittar koppar. Katter. Ja, katter var det ju. Hörrni, jag hittar koppar. Kul. Vet ni hur värdefullt det är? Typ, jag tror det är 200... Nej, 100. Kolla, vänta. Det är 85. Ja, precis. Det är värdefullt. Nej, det är typ värt 85 sten. Jag förstår hur simpla människor som ni inte förstår hur värdefullt koppar är, men... Kallar du Alfred simpel? Kallar du kattmannen? Den persade snubben som inte alls är persad? Ja, inte precis. För simpel? Bara för jag klart det, jag har faktiskt inte persad. Sitter jag här och ljuger igen nu? Förlåt pojkar. Shit, så mycket koppar jag hittat alltså. Och jag vet vad jag ska... Där ska jag ha mitt stalkertorn där jag sitter och kikar på alla mobs när de springer runt. Gör det. Nej, där. Nu ska jag ner och minerera igen. Memorera? Nej, minerera.